har en son, en man som gick i Göingeskola. Han hade hatt, han hade trätofflor, han hade en käpp. Han gick runt och kollade efter pant i papperskorgarna i Göingeskola. Där fanns det mycket pant. Han var älskad i hela Göingeskolan. Han var alltid snäll. Han gick alltid runda runt hela skolan. Han hade hatt. Han var älskad av hela Göingeskola. Nu finns han inte mer i Göingeskola. Han hette Anton Daniel George Dahl seppäenen. Nu finns han inte längre i Göingeskola. Göingeskola, han saknar han. Han finns ju inte där längre. Han var alltid snäll. Han var älskad av hela Göingeskola. Ding dong, ding dong, han sjöng sin sång. Göingeskola, Göingeskola, saknar han nu. Göingeskola, saknar han nu. Anton finns inte längre i Göingeskola. Han finns inte här längre. Göingeskola, ratta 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 ratta. Bom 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 bom. Hej hej hej.